Ja, men ett jättestort tack till Anna och Allan och till dig Louise för att det här är en angelägen fråga. Nu håller redan ett nytt gäng på att ta plats på scenen för här rullar det på. Ni är på Globala torget på bokmässan i Göteborg. Den del av bokmässan där de verkligt angelägna frågorna diskuteras. Nu ska vi prata kring demokratin i världen där läget minst sagt är oroväckande. Men där det också finns biståndsinsatser för att bidra till att stärka en demokratisk utveckling. Forum SIV arrangerar nästa punkt på agendan och den som ska leda diskussionerna är generalsekreterare Anna Stenvinkel. Varsågod. Tack så mycket för det. Och den som är uppmärksam kan märka att namnet Anna kanske är lite överrepresenterat i biståndsvärlden. Med tanke på mina kollegor här som alldeles nyss var uppe i också pratade. Varmt välkomna till det här seminariet när vi ska prata om hur kan vi rädda demokratin i världen. Och jag heter som sagt Anna Stenvinkel, är generalsekreterare för Forum SIV. Och vi har ju också hört i seminariet och pratet som var innan om att demokratin backar. Idag är det samma nivå som det var på 90-talet. Civilsamhället är under stor press och det ska vi prata mer om idag. Bara under senaste året så har det backat i Myanmar, Afghanistan, Sudan och med flera länder. Det är en allvarlig situation. Pandemin och konflikter har inte gjort saken bättre. Och för att analysera det här globala läget för demokratin och för att också titta närmare på det svenska demokratibiståndet så har Forum SIV tagit fram den här rapporten. Vem värnar demokratin? Och det är den som vi bland annat kommer att beröra idag. Och idag så ska vi få input på det här ämnet från vår eminenta panel. Som är då Mats Winborg i mitten som har tillsammans med andra skrivit den här rapporten och är också journalist, författare och utredare. Sen har vi också Martin Lundstedt som är ju forskare här i Göteborg på Varieties of Democracy och Fredrik Westerholm som kommer från Sida och är där på Senior Program Manager och specialist för enhet för demokrati och mänskliga rättigheter. Lång härlig titel där. Och vän av ordning ser ju nu att vi har en väldigt vit manlig panel. Mats, Martin och Fredrik. Och det är ju trevligt för det brukar vi normalt sett inte ha. Men vi brukar ha en bättre representation. Men vi är ändå väldigt, väldigt glada förstås att ni är här idag och ska belysa det här ämnet. Och vi har 20 minuter så vi kastar oss rakt in i detta. Och hörni, hur allvarligt är läget för demokratin i världen? Och vad kan vi göra för att vända den här situationen? Vem av er har lust att börja? Jag kan börja. Varsågod Martin. Alltså, det är mycket allvarligt kan man säga. Det går tillbaka globalt i samma trend. Man ser att det återupprepas i samma länder. Och man liksom bara väldigt kort ska dra det så... Den är tillbaka på samma nivå globalt som för ungefär 20 år sedan. Ser man till mängden människor som drabbas, populationerna i länderna, så är det innan Sovjet föll. Och andelen människor som bor i länder som blir mindre demokratiska nu, varav flera upphör att vara demokratier, är ungefär 2,5 miljarder människor. Ja, vad säger du? Ja, det som är väldigt tråkigt är ju att länge såg det väldigt hoppfullt ut. Det var ju en lång period när det skedde en demokratisering i Afrika, kolonier föll, militärdiktaturer i Latinamerika, Berlinmurens fall, Suharto-diktaturen föll i Indonesien. Men nu har den här trenden vänt och det är inte bara själva röstförfaranden som inskränks och opposition som tystas utan det är också civila samhället, media, forskning. Vi såg också många länder utnyttjade pandemin till att göra åtstramningar som inte hade med pandemin att göra som försämrade demokratin. Samtidigt om man ändå liksom ska säga någonting åt andra hållet så är det ju så att i många länder så finns det ju starka rörelser för att försvara demokratin. Vi ser nu i Iran protester, där vi har sett i Chile, i Hongkong där de tyvärr har slagits ner, likadant i Belarus. Men det finns ju också ett starkt folkligt försvar på många ställen för de demokratiska värdena. Och en annan
sak som ändå är, om man ska liksom måla något positivt, om man liksom tittar på väldigt långa perspektiv, så historiskt sett så är ju demokratin väldigt ny i världshistorien. Och där är det också helt enkelt så att vi har nu ganska många länder som har varit demokratier länge, som är ganska stabila demokratier. Även i dem kan demokratin försvagas, men det är betydligt svårare. Vi ser ju länder som nyligen har blivit demokratiska att det väldigt snabbt kan svänga och det kan bli militärdiktatur igen och så. Men där är det också någonting positivt att vi ändå har ett stort antal länder där det, skulle jag säga, ganska svårt idag ändå att ändra inriktning. Men det är ändå sammantaget en väldigt, väldigt allvarlig situation som vi har i världen idag. Tack så mycket, Mats. Vad säger du, Fredrik? Ja, det är ju, vi kan ju konstatera, det är ju jätteallvarligt. Verkligen. Och ja, men inte minst om man tittar också på hur den nya tekniken används för att bromsa möjligheterna till demokratisk utveckling, ICT till exempel, internetstängningar. Under 2021 tror jag att de var över 170 stycken. Och jag menar, i Myanmar så varade en total internetstängning, nedstängning, över 70 dagar. Det är lång tid. Man kan ju bara föreställa sig hur det är att sitta utan möjlighet till kommunikation och information. Så att jag tror att det är en förfärlig utveckling, men jag skulle också säga, precis som du sa, Mats, att man ser ju också enormt mycket arbete som görs, modigt arbete från civilsamhället för att motverka den här utvecklingen. Iranska kvinnor som fortsätter att protestera nu bara i dagarna, trots, alltså med fara för sina egna liv. Jag skulle säga, när jag läser i tidningarna och ser politikerna i Sankt Petersburg som faktiskt vaknar och organiserar sig i uppropslistor mot kriget och dess konsekvenser i Ryssland. Så att vi ser ju båda sidor. Vad jag tror är att vi måste, som någon sa i förra seminariet, organisera oss mycket bättre och göra ännu djupare analyser om vad det är vi har att göra med. Titta på hur världen har förändrats de sista 20 åren, hur maktspelet ser ut. Vilken maktbalans hade vi då? Vilken maktbalans har vi idag? Jag menar, titta på Ryssland, Indien och Kina. Vad var de vid murens fall? Var är de idag? Och vad var techföretagen då? Och var är de idag? Det är också aktörer som går de auktoritära regimernas ärenden. Och vi måste, om vi gör den analysen, organiserar oss bättre, så kan vi verkligen, verkligen stötta de modiga, goda krafter som faktiskt finns. Ja, och de länder du nämnde där, där har det ju gått väldigt mycket bakåt, kan vi konstatera. Och det är ju stora, stora länder. Det ni säger här nu, organisera, ni pratar om människors, hur viktigt det är att vi höjer våra röster och så vidare. Ni pratar om civilsamhället här, eller hur, till viss del. Men vad finns det mer som vi faktiskt kan göra? För att vi kan ju inte lägga alltihopa det här på civilsamhället, även om civilsamhället är oerhört viktigt. Vi vet ju det, att utan civilsamhället så tystnar demokratin. Och det kan vi också se, att när det börjar bli restriktioner för civilsamhället, då är det tecken som är på att det kommer bli väldigt mycket värre i landet. Men vad mer kan vi faktiskt göra? Jag kan börja. Det första man kan säga är att Myanmar, exempelvis ett land som, eller Afghanistan, är länder som sticker ut relativt, om man ser den här trenden, för att det är statskupper eller inbördeskrig. De flesta av de här ledarna är folkvalda, så där har man ett grundproblem att folk tycker om dem. Vilket inte är lika lätt att, så att säga, göra något åt med riktade insatser. Men det som är vanligt som man kan göra är att man kan stödja offentliga institutioner som kan skydda demokratin. Om man tänker exempelvis valmyndigheterna i USA kunde upprätthålla ett valresultat väldigt effektivt. Domstolar är en vanlig, Sydkorea hade en väldigt nedgående trend som lyckades stoppas ihop med ganska stora protester och journalister som avslöjade korruptionsskandaler och sånt där. Men den regeringen hade aldrig avsatt som inte domstolarna hade den förmågan. Så att stödja den typen av institutioner, vilket är knepigt sett från ett biståndshåll, för det är också, de är liksom offentliga, men att stödja dem och ge dem kapacitet och förmåga att liksom effektivt hindra maktutövande som är illegalt är ett annat sätt utöver civilsamhället. Ja, tack. Ja. Ja, den rapport som jag och Agneta Gunnarsson har skrivit handlar ju om demokratibiståndet. Men det är ju också viktigt att säga att den här frågan är förstås oändligt mycket större än bistånd. Att
främja demokrati måste ske på väldigt, väldigt många olika områden och inom utrikespolitik, handel, utbyte och så vidare. Så biståndet är ju en liten del av det. Men precis som du var inne på här så demokratibiståndet är ju, handlar ju både om att stödja offentliga institutioner, valmyndigheter och så vidare. Men också fri press, civila samhället. Och en liten detalj här som jag tycker är tankeväckande, och det kommer från BDM:s rapport här, att i många länder där demokratin försvagas, det första man ofta ser i de här länderna, det är att det civila samhället hotas och inskränks och man fängslar ledare och så vidare. Så det är en väldigt bra varningsklocka, för sen i nästa steg så är det ofta så då att oppositionen tystas och ytterligare steg så ändrar man i valsystem och konstitution och så. Men här gäller det att vara på sin vakt redan när man ser att civilsamhället hotas. Då är det väldigt viktigt att agera internationellt och påtryckningar på de här staterna och stöd till det civila samhället i de här länderna. Tack så mycket, Fredrik. Ja, men jag håller med, men man måste sätta dig... stater är ju olika, har olika grader av demokrati, och vi måste ju vara bättre på att göra analysen lokalt. Vad som funkar i ett land kanske inte ens är möjligt i ett annat land. Jag kommer sist och har jobbat många år med Syrien. Där kan man inte ens använda ordet demokrati när man ska tala om demokrati. Där använder vi istället ordet social cohesion, samspel. Alla vet att vi pratar om demokrati. Men så länge vi använder ordet samspel så funkar det att fortsätta diskutera. Och då kan vi diskutera. Men det är också på en väldigt lokal nivå. Till skillnad från andra demokratier, liksom som i Libanon där jag också har bott många år, där faktiskt samtalet kan ske öppet i en demokrati som tyvärr inte fungerar på grund av enormt utbredd korruption. Men jag tror liksom den här analysen måste vi göra av varje kontext, och den måste vara tydlig och den måste vara konkret. Vad är det vi faktiskt kan göra när vi är ute och arbetar? Men vi måste också involvera andra aktörer, som till exempel techföretagen som jag använde tidigare, som faktiskt är en maktfaktor. Och det är också en global, det är globala företag, så de går att prata med på många nivåer för att hjälpa vårt civilsamhälle att fortsätta kämpa för mänskliga rättigheter. De lever oerhört farligt. Vi måste verkligen, verkligen tänka till hur vi kan skydda de här hjältarna som nu går och demonstrerar i Iran och på många, många andra ställen. Men, och parallellt, givetvis, den internationella dialogen mellan stater. Vi ska fortsätta tala med fienden. Vi ska verkligen driva våran demokratilinje. Och även i FN, som faktiskt är ett redskap eftersom de allra flesta staterna är med. Härligt, tack så mycket. Och här med att höja vår röst då, så får vi tänka allihopa på att hålla vår mikrofon så här så att vi också hörs bra här idag. Hörrni, det här är ju oerhört viktiga saker. Nu ska jag ge er en fråga som kanske är den svåraste frågan ni kommer få och har fått på länge. Och det är att ni ska välja ett ord som hur ni beskriver det viktigaste ordet för vi ska ha ett starkt och effektivt demokratibestånd. Ett ord. Ja. Trovärdighet. Trovärdighet. Jag fuskar lite, men stöd till organisationer där människor själva utsätter sig för fara, risker. Man vågar riskera någonting. Det är ofta civila organisationer som är värda att stödja. Okej, civilsamhället har jag översatt det till faktiskt. Ja. Hade jag suttit i en humanitär diskussion hade jag sagt behovsbaserat. Ja. Men då tänker jag på människan. Mm. Människan vi vill hjälpa där. Och den förankring då? Ja. Svårt att komma på ett ord bara så där, men verkligen, det ska vara förankrat i den svåra miljön som den utsatta människan står i. Ja, härligt. Det var ett ord och ibland lite fler ord kan vi konstatera. Och det är väl också för att det här är så komplicerat. Jag kommer direkt från Chisinau i Moldavien där jag har träffat både FN-organisationer, Svenska ambassaden och olika organisationer. Och de vittnar ju om den enormt svåra kontext som de befinner sig i. Och någonting som var tydligt där var just synlighet. Att vi måste prata om det arbetet som görs. Och det var ju ni inne på också här nu, Fredrik. Du nämnde de protester som nu pågår i Iran till exempel.
Och det är väl det någonstans största utmaningen här också. Vad man säger, 6 månader orkar vi hålla fokus på någonting som händer. Sen så kommer nästa grej. Och här måste vi hjälpas åt, eller hur? Kring de här sakerna. Ja, och Sida får ju ofta olika frågor kring hur man ska kanalisera sitt bistånd och så vidare. Och en sån fråga är ju, hur ska vi agera i länder för Sidas räkning som har blivit mer auktoritära? Vad är Sidas roll där? Fredrik, vill du börja den? För jag gissar att de andra också har synpunkter på det. Men vad tycker du? Jag tycker, precis som jag sa tidigare, vi ska utföra ett arbete på många plan. Vi ska absolut arbeta på en politisk nivå. Vi ska arbeta med dialog med andra aktörer som kan tänkas vara involverade, inblandade i situationen i den här auktoritära regimen vi pratar om, vilken det nu må vara. Men vi måste också satsa på det lokala civilsamhället och lokalisering faktiskt. Det är ju någonting som vi pratar väldigt mycket om. Vad är då lokalisering? Jo, det är att vi måste stötta de små nationella organisationerna som faktiskt är där. Och det är viktigare än någonsin i länder som vi kanske inte ens kommer in i. Mm. Och hjälpa dem så att de har den beredskapen utan att vi kanske inte ens får in pengar. Så har vi i alla fall givit dem, stärkt dem i kapacitet, kanske till och med i skyddsutrustning så att de kan fortsätta arbeta i en väldigt, väldigt svår situation. Där är den lokala förankringen jag pratade om tidigare. Exakt. Och vill ni göra korta inlägg på den också? Mm. Ja, Mats. Ja, det är ju väldigt svårt. Det har gjorts en stor utvärdering av det svenska demokratibeståndet som gjordes för 2 år sedan. Och den visar just, dels visar den på ett positivt samband mellan demokratibestånd och att det leder till resultat. Men den visar att det är svårare i länder som utvecklas i negativ riktning. Alltså det är svårare att försöka bromsa det. Biståndet är mer effektivt när det är liksom en positiv rörelse. Och det blir också ofta förbud att stödja civila samhället i sådana länder. Men en sak som jag tror är väldigt viktig, det är ju att verkligen vara noga med att ha direkt kontakt med bra rörelser i det civila samhället. Och liksom hitta dem som kan gå i bräschen för demokrati. Det finns ju liksom en dubbelhet här. Det ingår ju i definitionen av demokratin att, med ett fritt civilt samhälle. Men det är inte alla organisationer i det civila samhället, det innefattar väldigt mycket som är betydelsefulla för den demokratiska utvecklingen. Men det finns ju ett antal som verkligen liksom slåss för de frågorna, att vidga demokratin, mänskliga rättigheter, ursprungsbefolkningens rättigheter. Så man ska vara väldigt noga med att hitta de här rätta organisationerna och gärna också direkt kontakt med dem. Och inte via väldigt många mellanhänder som det ibland är idag. Pengar går till stora NGOs i omvärlden eller FN-organisationer och sen vidare. Utan i möjligaste mån försöka ha direkt kontakt med de här organisationerna. Tack. Kort, Martin. Kort. Nej, jag kan bara säga, det skiljer sig ganska mycket om man vill få till demokrati i ett land som inte är demokratiskt och inte har någon demokratisk historia. Då är det reform man vill åt, förändring man vill åt. I länder som håller på att bli mer auktoritära eller mindre demokratiska så handlar det väldigt mycket om att hindra förändring. Alltså bara konservera det som finns är ofta det viktiga och stoppa de som försöker minska demokratin. Och det kräver ganska annorlunda insatser. Tack. Och då undrar jag, kärnstöd har ju varit diskuterat många gånger. Och det finns faktiskt också utredningar och forskning som säger att det är bra. Sida sig själv att det ska vara bra. Att det är bra, men likväl så är det ändå bara 13% som går till detta. Och då är frågan, ska vi ha kärnstöd? Och hur kan vi se till att det genom det blir ett större lokalt ägarskap som en central princip i demokratibeståndet? Vad säger ni? Ja. Ja, bra. Ja, det är en rekommendation i rapporten här också, ja. Att det bör utökas kärnstödet. Alltså till skillnad från att projektstöd, att man... Organisationer som driver på demokratin, de får ett organisationsstöd helt enkelt, där de själva kan styra hur de använder pengarna. Härligt. Kärnstöd är när man får pengar som är mer av en klumpsumma, kan man säga. Till skillnad från projektstöd som är för avgränsad tid vissa frågor, så stöder man en organisation helt enkelt. Och de bestämmer sen hur de använder pengarna. Martin? Jag hade också sagt ja generellt. Men med, alltså, om det exempelvis är en domstol man ger pengar till för att man ska stärka domstolsväsendet i ett land, då får man ju vara väldigt, då kanske inte kärnstöd generellt sett funkar. Ja. Härligt, då har vi ganska tydligt svar från panelen. Och faktum är att när jag nu var i Moldavien så träffade jag en organisation som jobbar just med kärnstöd.
till organisationer. Och de hade jättegoda resultat där förtroendet hade ökat och aktiviteterna blivit bättre. Så direkt från fältet så kan vi säga att det funkar. Ja, Fredrik. Och jag tycker att det är väldigt viktigt med kärnstöd när vi pratar om lokalt arbete nationellt i de länder där vi är och verkar. Så det är där kärnstödet är viktigare än någonsin att det verkar. Där, hos de organisationerna som har kapacitet för det och måste vara snabbfotande. Vi kan ha en situation som kan bli väldigt snabbt, bli våldsam. Då måste de här organisationerna kunna styra om i sina program och då är det här den här klumpsumman bättre för dem. Och vi som Sida till exempel går inte in och detaljstyr. Så det är oerhört viktigt att vi ger dem de redskapen, för det behöver de, ja, bevisligen perfekt. I den här föränderliga världen vi är i just nu. Ja, det var väl bra slutord. Vi lever i en föränderlig värld. Och det vi kan konstatera efter att ha lyssnat här nu på Mats, Martin och Fredrik. Tusen tack för att ni kom hit och pratade intensivt och snabbt om bistånd och demokrati under 20 minuter. Det är att civilsamhället är viktigare än någonsin. Och att här ska vi vara med och stötta. Och att vi allihopa på olika sätt behöver engagera oss och se till att världen blir lite bättre. Här är rapporten där ni kan läsa mer. Ni kan ladda ner den ifrån Forum Civs hemsida, forumciv.org. Här finns också våra rekommendationer till såväl Sida som UD. Så vi kommer fortsätta självklart och arbeta med dessa frågor. Tusen tack för att ni kom hit idag och tusen tack för att ni lyssnade. Tack för att vi fick komma. Tack.